tänkte spela en skänklåt komponerad av Paul Olle. Paul Olle, det var en spelman från Östbjörka. Och han gjorde en hel del egna låtar. Bland annat den här skänklåten. Och han gjorde lite nyskapande för en skänklåt långt tillbaks i tiden. Det var alltså den låten som spelmannen spelade när han fick mat. Alltså en spelman som hade fått en bröllopsspelning. Nu är vi då alltså till 1800-tal, mitten på 1800-talet. Det var en stor spelning. Det var kunde vara en hel vecka om det var liksom ett rikemanshus. En hel vecka, fri mat, fri dryck. Och en slant. Så det var en stor spelning. Eftertraktad. Och då spelar man då en skänklåt när man fick mat. Så spelar man en brännvinspolska när man fick dryck. Så ungefär. Paul Olle ändrade lite på det där. Så han skrev skänklåtar och gav bort. Som en skänk. Skänklåt till Greta. Skänklåt till Astrid. Och så. Och den här skänklåten, den går i G-moll. Och den tillägnade han sin hustru Astrid. Han skrev en skänklåt i A-moll. Och den tillägnade han sin syster Greta. Men det här är alltså skänklåt i G-moll, skänklåt till Astrid. Och den går i G-moll och innehåller alla toner som en G-mollskala kan göra. Alltså det är S ibland, det är E ibland, det är F ibland, det är Fis ibland. Och den går ungefär så här då. Thank you.
då ska försöka lära ut den här, så då får jag lite problem. För jag spelar olika varenda låt. Det här är en låt som går på känsla. Väldigt mycket. Så jag vet inte, alltså stråkföring i en sån här långsam låt. Låt det bli som det blir. Och gå på känsla. Men jag kan försöka ta den långsamt. Fast den redan är långsam. Om det kan vara till någon nytta. G. Och så. Lite D och tillbaka till G. Precis. Man är nästan ut och byter tonart där alltså. Säga så här, det finns ingenting som är så svårt som lätta låtar. Jag ger den en chans till. Det blev alltså dagens version av den här. Men som vanligt, din version. Och den här låten har jag aldrig någonsin lyckats spela på fiol likadant som förra gången. Lycka till!